Vi ska fortsätta på veckans tema pappa och jag, därför att det är ju alldeles speciell relation naturligtvis man har till sin pappa, vare sig man är son eller dotter. Och det är också, tror jag, speciellt att vara adopterad och vara i det här fallet pappa till ett adopterat barn. Vad är det som skapas för band när man inte vet någonting om det förflutna? Det här är Mikael Segerström som sitter här, som många känner igen, skådespelare. Och bredvid dig sitter din son, Are Segerström. Yes. Och du, Mikael, har skrivit en, jag tycker det är en modig bok. Alltså. Det är en väldigt öppen bok om sånt som man, alla kanske inte pratar om, både till kortakommande tankar och en kärleksförklaring på många sätt. Ja, det är det. Det var absolut tänkt som en kärleksförklaring. Mm. För du skrev den i ett läge där du kände att jag vet inte hur länge jag kommer leva, var det inte så? Jo, det var det väl. Alltså, jag hade tänkt skriva en krönika om, alltså, om mig. Eftersom jag tyckte det kunde vara kul att ha som en berättelse mellan oss. Men det var inte tänkt som en bok från början. Utan som en krönika som vi skulle minnas. Så. Varför ville du skriva om... Ja, jag tyckte det var... Jag tyckte jag kunde bjuda på det. Jag ville det. Och sen blev jag ju hjärtsjuk i 2014 eller 15 eller något sånt. Och så tänkte jag, fan, för jag pinna på här för innan jag försvinner så att det blir någonting. Och så började jag skriva och sen så... Och då var det fortfarande helt privat mellan oss, va? Och... Det var någon som läste, några kompisar som läste och tyckte, men det här måste du ge ut, för det här är ju allmänt intressant. Va? Så då började jag skriva om, helt enkelt. Och påhejad mycket av dig, va? Eller hur? Ja, det jag tyckte var jätteroligt att han skulle skriva det här. Det där borde ju alla få, en sån där bok av sina föräldrar. Det borde de. Det är otroligt kul att pappa kunde... skriva det här. Alltså, sen tänkte ju mest så här att nu blev det ju utgiven, men det var ju otroligt roligt även om det inte skulle blivit det. Det är som ett minne, för jag har inte så mycket minnen från den tiden. Nej, för det är ju så att du var 5 år gammal. Ja. Och fram till 5 år, i alla fall de 4-5, då har man ju ofta ganska mycket minnen. Ja, men jag tror inte det. Jag tror inte det var... De åren var nog inte så jättebra, så att jag tror att jag har puttat bort de minnena helt enkelt. Det var ju så här, Mikael, att ni kämpade väldigt mycket för att få barn. Du skrattar, för det var jobbig tid. Det vet alla som har gjort det. Jag gjorde det. Nu måste ni hem. Försöka få barn. Ja, det var mycket komiskt också, för det var så, alltså det var så jävla kliniskt och hemskt. Alltså det var så, alltså, ja, nu ska ni ha samlag här den 3/4 mellan klockan 15 och 17. Vi höll med på tv, jobbade bägge två, min fru och jag. Och jag sa, nu måste vi bryta och vi är hem. Det var inte så lätt. Nej. Och många som sitter nu och tittar har varit med om det här. Och det tror jag säkert. Det är svårt att få till lust när man håller på det där sättet. Ja. Vi höll på i 2 år, tror jag. Försökte, men så insåg vi att vi höll på att gå sönder bägge 2, för att det var en sån press. Och äktenskapet höll på att braka redan då, kan jag säga. Ja. Men sen bestämde ni för att nu så kör vi en annan väg istället. Ja, precis. Och då var ni som adoptivföräldrar ganska gamla. Ja, jag var ju 50 när vi började, 50 år. Och min fru 43 blev det. Och då är det så att då är det ofta så att man får lite äldre barn, är det så? Ja, alltså man kan inte få bebisar. Nej. Det går inte. Det finns det. Och sen så vissa länder har någon sorts 30-årsgräns att barnet inte får vara... Det måste vara 30 års skillnad, mindre än 30 års skillnad mellan barnets ålder och mammans ålder. Pappa räknas inte. Och om man då hoppar lite fram så blev det en liten pojke som fanns på ett barnhem i Vitryssland. Vad kommer du ihåg då av första mötet? Eftersom, första mötet mellan honom och mig? Ja, när ni kom till barnhemmet.
Ja, det var ju fruktansvärt nervöst. Det var, alltså, man leddes in i genom det här barnhemmet som var så otroligt välstädat. Det var kanske för att vi skulle komma, men det fanns inte en unge där. Jag tänkte, vad fan, var är alla ungarna? Var är de? Och vi såg inga barn. Och så in i en sal där, ganska stor sal. Och så satt vi på två stolar mitt i rummet. Och så satt man där och väntade. Vi hade ju bara den där bilden som är på omslaget. Ja, det är en jättefin bild. Jag tror vi lagt in den. Det var vad jag hade fått. Alltså. Mm. En och liten så, kille som allvarligt blickar in i kameran. Det var vad ni hade. Och så kommer han där med barnsköterska i handen. Eller han håller en barnsköterska i handen. Alltså. Så står de ganska länge i dörröppningen. Mm. Och det pratas en del, vi förstod inte ryska, så att eller vi förstod bara några ord. Så sa han, så gå nu till mamma och herregud, hur ska detta liksom gå? Och så gick Arre fram och ställde sig med ryggen mot henne. Och han tittade överhuvudtaget inte på mig. Och jag vet inte hur mycket män du hade sett i ditt liv. Ja, det är nog inte sett män alltså. Överhuvudtaget, det var ju bara kvinnliga De var ju bara dagmammor och på kvällen, ja. Så att, men... Minns du någonting från det här mötet? Ja, alltså jag tyckte alltså att pappa såg rätt läskig ut, tror jag. Det var... jag säger ju läskig. men här kommer, sen åker ni ju hem till Sverige. Och vad är dina första minnen om du backar tillbaka? Det är ju att vi kommer till Skåne. Vi ska hämta vår hund, Rosmarie. Det kommer du ihåg. Ja. Hon tyckte jag var ju lite rädd för henne i början. Bulldog. Ja, precis. En engelsk. Men sen, det enda minnet jag har där, det är att jag klättrar upp i ett träd och plockar... Äpplen. Jag kommer inte ihåg vad det var för frukt. Men... Ja, jag tror nog äpplen någonting till mamma. Det var där vi hade lämnat hunden innan vi stack. Men du, för att du pratar bara ryska och ni pratar svenska och kan ingen ryska förstås? Jo, vi hade faktiskt gått liten rysk kurs kan man kalla det för. Hos en kvinna i Malmö som var väldigt sträng. Men vi lärde oss lite grann. Vi var hungrig. Hur det går på toaletten, bland sådana saker. Men det handlar ju om ett trevande här, att försöka lära känna varandra. När tyckte du som pappa att du kände att nu är det här min son? Alltså, nu känner jag att vi känner Alltså, jag kände nog det hela tiden, men sen att det skulle klicka mellan oss, det tog lång tid. Va? Det tog väl nästan ett år, skulle jag vilja säga. Ja. Och då var det jättejobbigt. Det var jättejobbigt? Ja, det var det. Och framförallt den tiden när jag var ensam med Arre första veckorna var vi nere i Skåne och då var det så underbar sommar i augusti där, så då satt vi bara nere vid havet och det var hur skönt som helst. Så var det sen när jag kom till Stockholm som helvetet var löst, kan man säga. Alltså det var skitjobbigt, det var jättejobbigt. Och jag skulle ju försöka hålla igång honom. Och han var ju 5 år, det var inte så grej. Och vi hade inget språk tillsammans nästan. Va? Så det var många incidenter där på den första tiden. Jag ville väl testa dig. Ja, förmodligen. Det minns du att du... Jo, men så är det vad jag fick göra och vad jag inte fick göra. För det var ju väldigt strängt på barnhemmet. Ja, just det. Och så kanske du ville testa om det här var någon som stod kvar och som fanns för dig. Precis. Tänker jag. Ja, men så är det absolut. Ja, man tänkte inte att det skulle vara så tufft. Alltså, för det var tufft. Men jag hade ju absolut bestämt mig vad jag skulle rida ut det här till varje pris. Du är också väldigt öppen med att du har druckit mycket. Och att du har... ibland fått leda hem din pappa. Hur har det varit? Ja, det var en gång. Okej, en gång. Förlåt, en gång har du gjort det. En gång. Men du har i alla fall sett att det har varit för mycket. Ja, men det har jag. Och det var väl inte... Alltså,
jätteroligt. Det var ju väldigt jobbigt, för jag kommer ihåg att jag fick föra över Hornsgatan. Och, det är hemskt. Ja, det var alltså, det är en sån mardröm. Men det var lite, var det, jag hade precis slutat ett jobb i Göteborg och var på väg hem, satt på tåget och hinkade lite så där. Och så kom det, så var det födelsedagskalas på Långholmen. Jag satt där i solen, så plötsligt kände jag, herregud, jag är jättefull. Och jag hade inte känt det innan. Jag kom upp liksom så här i solen, värme. Så, det är kanske ingen ursäkt, men det var i alla fall... det är någonting som jag skäms fruktansvärt över. Alltså. Hur ser du på det? Tycker du att det var skämmigt, eller kan du känna att... Alltså, jag tror inte riktigt att jag förstod egentligen vad som hände. Förutom att pappa då vinglade och betedde sig annorlunda. Men jag försökte hjälpa han så gott det gick. Liksom, ja, det gjorde jag också. Och föra han säkert över vägen. Ja. Hur gammal var du då? Hur gammal var jag då? Jag måste ha varit 10. Det känns ju som att ni har en bra relation. Man kan känna sånt där ibland. Pratar ni mycket? Vad har ni för relation idag? Hur skulle ni beskriva den? Ja, vi träffas ju inte så där otroligt ofta. För jag har flyttat ner till Skåne. Ja. Men vi talas i telefon. Ja. Ja. Och sen kommer de på besök och så är det jul och så är det... Och så nu har jag träffat lilla Vendela. Ja, för nu har du blivit pappa. Ja, precis. Ja. Nu förstår du hur det är att vara förälder. Ja, verkligen. Alltså. Vad är det svåraste, tycker du, med att vara, om du tycker det, att vara adopterad till skillnad mot kompisar som är biologiska barn? Jag tycker inte det är så svårt. Nej. Det har jag aldrig tyckt heller. Jag har liksom inte heller känt mig annorlunda eller någonting. Jag tycker inte det är svårt. Och var adopterad. Mm. För mig har det bara blivit att det här är min pappa och det är far och son. Inget annat. Men ni har ju haft konflikter som alla andra. Självklart, absolut. Är det inte så, om jag minns rätt, att du har sagt, kunde ni inte ha, vad var du sa? Kunde ni inte ha köpt en annan pojke? Sa jag någon gång när jag var så. Det är stack i hjärtat, kan jag säga. Nu förstår jag till att det kändes. Och så kan man kanske trösta sig med att även biologiska barn säger... Ja, saker ibland. Ja, men absolut. Så men kunde det. Du känna ibland att det var så att du kände det? Nej, du kände det inte annorlunda. Nej, alltså, nej. Alltså, det gjorde jag verkligen inte. Med tanke på att jag inte visste så heller så mycket om min egen bakgrund. Nej. Så var det svårt att känna någonting, tycker jag i alla fall. Vet du någonting eller har du haft behov av att veta någonting mer om din bakgrund? Ja, men alltså, det vet jag väl lite. Alltså, jag vet ju... Min mamma, alltså mina föräldrar träffades på ett mentalsjukhus där nere. Och det var ju där jag även blev född. För att de hade någonting fel, jag vet inte. Man blev inlåst hejvilt där nere av olika anledningar. Det var så de träffades och jag blev född på mentalsjukhuset. Och sen stack min pappa därifrån. Och då var det bara jag och mamma. När jag var 3 så flyttade vi då hem till mormor, blir det. Och där var det väldigt mycket fylla, slagsmål. Sånt kommer du ihåg? Det är vad jag har fått berättat för mig. Okay. Och därefter blev jag tagen till ett barnhem. Hur är du som pappa då? Ja, men det är, jag hoppas att jag är väldigt bra som pappa. Han är jättebra. Ja. Ja. Ja, här är hon, din lilla dotter, 8 månader gammal. Ja. Vendela, va? Vendela, yes. Hur känns det, Mikael? Ja, det är underbart. Ja. Det är hur kul som helst. Ja. Och det är ju också den här känslan av att man vet att livet går vidare och att det har gått väldigt bra. Du jobbar inte i skådespelarbranschen, ska vi säga. Nej, det gör jag inte. Båda dina föräldrar är skådespelare, men du valde en annan väg. Ja, precis. Ja. Hade du någon idé någon gång om att du skulle välja den vägen? Ja, jag vet inte om jag hade verkligen det. Men det var ju svårt att inte tänka på det med båda sina föräldrar med den branschen. Var det inte så att du sökte eller blev tillfrågad om en roll? Jo, det är Tzatziki. Ja, precis. Jag tror vi fick hem manus, va?
Ja, du fick hem honom. Så, ja. Så, så stod det i manuset Tzatziki får sin första kyss. Nej, det funkar inte. Tjejbas, nej, usch. Tjejbas. Ja, det var ju så. Då, nej. Du, det jag undrar är lite grann med dig, vad du gör då istället nu? Ja, nu jobbar jag på ett byggföretag som lagbas. Mm. Och på Södersjukhuset. Mm. Och vi håller på att bygga en ny akutmottagning där. Helt annan väg har det gått. Ja, ja, helt annan väg. Det känns bra också. Ja, tycker jag. Absolut. Vad skulle du säga till de som går i tankar om att adoptera? Eller... Ja, alltså... Ja, man ska nog tänka att det är lite jobbigare än man tror. Mm. Men alltså, det är ju underbart. Mm. Jag har längtat efter barn hela mitt liv faktiskt. Mm. Så att det, jag var beredd att ta lite smällar för det. Mm. Det var jag. Så att det, det har varit kul med honom. Jaha, och är kul. Ja, och är kul också. Ja, absolut. Ja, det är en jättefin bok och det är så himla liten text där på framsidan. Du får se vad den heter. Ja, den heter Till Arre från pappa, vårt gemensamma liv som jag minns det. Som du minns det. Mm. Ja, alltså, det är ju inte, det är inte sanningar skrivna i sten. Nej, det är som du minns det. Ja. Ja, väldigt härligt att ni kom hit och berättade. Mm. Tack. Tack.